Okej hörni, nu är det finalnummer. Det blir ett disco, det har varit så mycket i Egypten. Så nu kör vi ett disconummer i slutet. Och när jag gör det här hjärtat, då betyder det improvisation. Alltså att man kan göra lite det som känns bäst själv i kroppen. Då kör vi. Hasta förbi.